Tjena, Swedak här, det står där uppe! Swedak! Swedokidi! Allt bra med er, hoppas jag. Veckan, veckan, veckan som har gått! Hur har veckan som har gått gått? Jo, veckan som har gått, den har gått. För att nu är den snart en ny vecka. <skansker> jag vet inte vad jag snackar om som vanligt. Jo. <skansker> ähm. Det var en liten kortare vecka denna veckan eh, för mig, jag har inte haft lika mycket tid att ägna mig åt andra saker, till exempel YouTube och sådant. Eh, men eh Mm, jag sa att jag inte haft tid att, att spela in de här vanliga spelen. Jag skulle lagt upp mer Valhalla Hills och Skyhill, jag har tyvärr inte haft tid att spela in den. Eh, Tomb Raider, något avsnitt har jag spelat in bara. Jag har tyvärr inte hunnit spela in någonting på Dreamfall Chapters heller. Men! Jag har lyckats spela in en del Minecraft. Eh, så att eh, vi kommer väl att köra en en, en, ja det blev väl typ en Minecraft-vecka, typ. <laughs> Denna vecka nu. Ehm, från eh, Duckville-serien då, ehm, servern, serien, serien, servern. Ja, min egen där jag ska bygga upp en, en by. En, en hel by, en hel stad eller by. Ehm, och det går framåt, det går framåt, det går framåt. Har fortfarande inte börjat bygga på husen. <laughs> Men börjat planera väldigt mycket och eh, förberett och, och kollat lite på de här eh, andra moddarna och sådant som, som finns i och eh, får lov att säga att det har varit, varit jättekul så här långt. Jag hoppas det är kul för er att titta på också. Men vi kommer att köra då typ väldigt mycket, Au, oh, min tumme. Vi kommer att köra väldigt mycket Minecraft i veckan nu då så att eh, ni som föredrar att titta på det, ni blir nu glada. Där är Uh, något Tomb Raider inspelat. Uh. Jag ska se om jag hinner spela in mer. Faktiskt. Uh, men kanske jag gör det först nästa vecka. Så jag får öppna lite lugnt och lägga ut vad jag har. Minecraft. <laughs> så får jag se om jag hinner köra någonting på det andra. Uh, det blir ju tyvärr så. När man är ensamstående har barn och har massa annat också. Jag gör ju inte YouTube på uh, heltid utan det är för att ha någonting att göra när jag inte har någonting att göra. <laughs> så gör jag YouTube. Eh, och när orken tillfaller så, är jag, jag är ju handikappad. För er som inte visste det, är nyinkomna, nytillkomna, så har jag psoriasis artriti bara att googla på det. Eh, och orken den är ju inte där alltid, men, men det har varit en relativt bra vecka ändå tycker jag. Så att, eh, ja, är ni taggade för eh, Minecraft? Så eh, bli glada. <laughs> för det kommer. Nu kommer det. Nej, inte nu, men eh, snart kommer det. Vad var det mer jag tänkte på? Det var väl inte med. Jo, mitt nya upplägg som jag pratade lite snabbt om förra veckan eller lite. Jag ska säga det också. Eh, med reklamen. Jag har slutat med reklam mitt i klippen. Det finns ju på mina äldre klipp, men på de nya. Och jag tycker det fungerar faktiskt ganska bra för att jag skiter i pengar och sådant. Pengarna, det är kul om man får något för det här, för då har man råd att köpa roligare spel och sådant också. Men det är inte det som är prio för mig. Så att där är ju en reklam i början och sen kommer det en i slutet, på sista sekunden kommer det en. Så att är det så att ni vill sponsra kanalen sen så kollar ni på dem, för de brukar ju inte vara mer än oftast är de väl en 20 sekunder, kanske max 30 sekunder långa. Så att det är det liksom om ni vill sponsra kanalen lite så kan ni titta på dem. Men annars så är det strunt samma. Det gör ni som ni vill. Vi gör det här för att det är kul helt enkelt. Nu kan jag klicka här. Oj vad det flyttade över. Varför har jag den bakgrunden? Den vill jag inte ha. Det ser ut som att jag har något jäkla bilbälte bakom ryggen. <laughs> I alla fall, ta ett lugnt. Ta ett hårdrock. Ha det riktigt bra. Jag hoppas att ni får en toppenvecka. Eh, nu när det här klippet kommer ut så har jag väl varit, eh, har varit eller ska Uh, jag vet inte, till uh, sci-fi mässan i Helsingborg en liten runda. med mina barn de ska också få följa med där så att vi får se om, vi får se om jag kommer ihåg att ta något kort eller något sådant. Uh, Filma jag vet inte men kanske blir något kort. Så kan ni kanske titta om det är något häftigt nästa vlogg då. Så ta ett lugnt, ta det Jag vill inte slå på mikrofonen så jag får göra så här lite runt om. Ha <laughs> ja, det bra i alla fall. Hej!